har det bara fallit sig naturligt? Det har fallit sig ganska naturligt. Det har... Alla som har ett snabbt som attan. För den här är ju också helt färsk och ny från tryckeriet. Den ser ut så här. Så fin ut. Den här kommer ju gå som smör i solsken. Och då är hela kontoret tomt. Jag tycker det var jätteroligt. Det är så kul att vara på en buss med folk som har samma intresse som en själv och bara få nörda ner sig lite i bokplattor och med författare. Det var jättekul. Var det något som du tyckte var särskilt bra? Jag tyckte det var jättekul när Kajsa pratade om Brasilien. Jag tyckte alltså, hon skrev jättebra. Jag blev supersugen på att köpa hennes bok faktiskt. Så det tyckte jag var en bra grej. Det låter som att du kan tänka dig att åka nästa år. Ja, definitivt.